Då hälsar vi Stefan Frylebäck, projektledare på Almi. Välkommen. Han kommer prata om hur man kan använda energin och resurser effektivare. Välkommen. Tack så mycket. Ja, tack för att jag får komma här hit och berätta för er om energieffektivisering och resurseffektivisering. Ett ämne som verkligen är i tiden på alla sätt och vis. Och frågan är då varför man ska vara effektiv och hushålla med sina resurser. Ja, det kan man ju tycka ganska självklart kanske på många sätt. Men en sak som kanske en del inte tänker på är att det här blir ju en del i ens hållbarhetsstrategi. De flesta som driver företag idag får nu mer och mer frågor från sina kunder om vad man har för någon strategi för att uppfylla Agenda 2030-målen. Det är någonting som stora företag har krav på sig från EU och flera myndigheter, och det där propagerar ner även på de mindre underleverantörerna. Sen så är det också så att det är klart att det är en kostnadsreduktion att vara effektiv med sina resurser. Och det roliga här är att man kan, det är ju att vara effektiv med resurserna är ju både bra för ekologin och ekonomin. Och historiskt sett så har ju miljövänliga insatser varit något som har varit en pålaga. Någonting som har kostat och varit liksom ett bekymmer. Men nu för tiden så är det faktiskt så att hållbarheten är en del av affärsidén. Det är något som du kan tjäna pengar på. Och sen så är det också så att det var energieffektiv. Du minskar ju på din till exempel elräkning eller vad det nu är för någon annan energiräkning. Och det har effekt. Energiforsk med flera har ju tittat på elprisutvecklingen i vintras. Den sköt i höjden som alla känner till. Och det var ju tydligt enligt de undersökningar som har gjorts att vi lyckades faktiskt snåla på energin, och det sänkte kostnaderna markant. Så det har effekt att vara försiktig med sin energiförbrukning. Men ändå, i somras så hade vi negativa elpriser till och med tidvis. Och det kan man ju fundera på då, hur kommer det se ut nu till vintern här? Blir det likadana höga prischocker som vi drabbades av senast? Och många prognoser som kom under våren, sommaren, var ju faktiskt lite grann så att ja, nu har man gått om gaslager i Europa och vi tror inte att det kommer bli såna här chocker som vi har sett tidigare då. Men sedan, bara för någon vecka sedan, så kom det rapporter om nya pålagor när det gäller nätavgifter och liknande som också kopplade till nya EU-regler som kommer att höja priserna kanske runda slänga 20%. De flesta prognoser jag ser säger ändå att det kommer att vara volatila priser, det kommer att röra sig väldigt mycket. Jag försökte kika lite själv på för att få fram någon slags prognos på vad priserna kan landa på, och jag har ju ingen kristallkula heller, men det finns ju terminer att titta på Nordpol. Och de här siffrorna som jag har tagit fram här då det är bara råpriset, inga påslag och andra skatter och grejer då. Och då ser vi här att det var ju väldigt bekvämt och behagligt här de åren innan corona. Priser runt 20, 30, 40 öre ungefär, även i smällkalla vintern. Sen så har vi ju alplandskapet här som vi alla kände till under vintern som gick då det drog iväg så in i Norden. Men hur ser det ut framöver då? Om vi tittar på terminerna som finns att handla för idag, då visar de ändå prognoser på att marknaden förväntar sig att elpriserna kommer i alla fall att vara dubbelt så höga mot det vi har varit vana vid innan corona. Så jag vill ju påstå att det finns incitament för att energieffektivisera, inte bara för att vara miljövänlig utan även för den egna plånboken. Det finns pengar att spara här som är påtagliga. Och hur gör man då för att hitta den här onödiga elförbrukningen? Jo, i ett projekt som jag har drivit här under Almis flagg, inkomst 4.0, så har vi jobbat just med energieffektivisering genom att mäta elförbrukningen, hitta var någonstans i verksamheten man har de höga kostnaderna någonstans. Och det gör vi genom att vi sätter upp sensorer på strategiska platser, 3 stycken, en för varje fas, för att mäta momentant hela tiden. Skickas till en server som sen på ett snyggt webbgränssnitt kan visa i ett diagram hur mycket förbrukning man har. Och detta har vi då gjort i ett paket där vi har haft 7 platser att mäta på samtidigt. Och det har ju visat sig att redan efter bara några veckor så har man ju sett tydligt att det där
elen går iväg. Och det är också så att man ser ganska snabbt att de grejerna som man inte har, eller de som man trodde skulle vara stora elförbrukare, inte är så farliga. Vi har också gjort så att vi har mätt under lite längre tid. Och syftet med det har varit att kunna testa efteråt när man har gjort åtgärder och se att det verkligen haft den effekten man har tänkt sig på elförbrukningen. 26 företag har deltagit i den här aktiviteten och vi har fått in rapporter hittills från hälften av dem. Och då har vi lyckats skrapa ihop en hyfsat ansenlig mängd kilowattimmar som vi har sparat in. 5,4 miljoner kilowattimmar är vi just nu uppe i och and still counting. Det kommer in rapporter att efter det ökar hela tiden. Det här motsvarar då, alltså, miljoner kilowattimmar säger kanske inte så mycket, men det motsvarar i alla fall 290 villors årsförbrukning i runda slängar. Och det är faktiskt någonting som lättar på trycket på vårt ansträngda elnät, så att det här är någonting som har betydelse för dig själv och för alla andra också. Var hittar man eltjuvarna någonstans då? Ja, vi har ju fått ändå ett antal företag som har gett ett underlag och vi ser ju att det viktiga man kan börja mäta, det är liksom det här med när producerar man och när drar maskinerna ström. Ser ni på det här diagrammet någonting konstigt? Det här är ett antal maskiner och här är det mitt i natten. Ingen producerar någonting, inte en pryl kommer fram med maskinerna. Ändå så är det någonting som drar väldigt mycket ström här fortfarande och det är kompressorn som ingen har stängt av. Det är en klassiker. Sen den här tjusiga rosa kurvan, den är ju också, alltså, de här maskinerna de har ju gått ner till typ noll när det är natt, men den här ligger på, just det, glömde jag säga, att kompressorn, det motsvarar 28 000 kilowattimmar att genom att bara stänga av den på natten. Och här har vi 10 kilowatt som kontinuerligt dras under tiden som maskinen står stilla. Och så kan man ju inte ha det. Det är alltså tomgångsförbrukning är någonting som är ganska lätt att åtgärda. Och det är ju så med de flesta hållbarhetsinsatser och besparingsinsatser. Det är ju sånt som tar lång tid att få leverans på innan effekten kommer. Men det här är faktiskt en hållbarhetsinsats som är en quick fix på riktigt. Du får direkt verkan. Och varför är det så att man inte stänger av maskinerna då? Ja, dels är det lathet, sen också när elpriserna har varit låga, man har inte brytt sig för det, man har inte sett kostnaden helt enkelt. Men det kan också vara så att en elmaskin har väldigt lång uppstartstid eller måste kalibreras. Och då klart det finns ju några argument, men om man gör så att man mäter och vet hur mycket det kostar att ha maskinen på över natten, ja då får man väga det mot att behöva starta om maskiner och kalibrera om eller inte. Mäter man inte så vet man ju inte. Utan spaning, ingen aning. Det som underlättar dramatiskt i alla fall för att missa de här, att glömma stänga av, det är att ha automatik. Koppla gärna maskinerna så att när alla maskiner i fabriken är avstängda så stängs kompressorer och ventilation automatiskt så att man inte missar det här. Det är ju ett bra råd. Sen ska man titta också på maskinens nyttjandegrad. För det är ju så att maskiner som står stilla, de som vi såg innan här, de drar ju ganska mycket ström i alla fall. Och om man kan minska den här tiden då maskinen så inte producerar, öka nyttjandegraden så mycket som möjligt, ja då får du ju också ett bättre energiutnyttjande på samma gång. Och när man tittar på tomgångsförbrukningen i de här maskinerna så är det en bra idé att jämföra när man ska investera i en ny maskin, för det är lite olika. På ett företag som vi var tittade på hade vi två maskiner som var i princip likadana. De presterade ungefär samma sak, gjorde samma sak. NC-fräsa var det i det här fallet, eller fleråpar. Och då kunde vi se när vi jämförde dem, för de hade samma kapacitet och hade ändå väldigt olika förbrukning vid stillestånd. Den ena maskinen av ett fabrikat förbrukade 245 kilowattimmar på ett dygn. Och den andra 51 kilowattimmar. Och det är klart att det är lätt att välja maskin. Man ser ju redan rent grafiskt att det är väldigt stor skillnad mellan de här två maskinerna. Kompressorer har redan berört lite grann. Ett annat företag som vi kikade på hade den här förbrukningskurvan på en av deras två kompressorer. Och det var ju samma sak här. Att det var, den är ju på natten också. På helgen. Helt i onödan. Detta motsvarade på det för 50 000 kilowattimmar bara där att stänga av på helgerna enbart. Sen upptäckte vi en väldigt märklig grej då när vi hade kört några dagar och mäta förbrukningen, så att
Det var liksom som ett dött EKG. Det var en rak linje. En kompressor, en av de här två kompressorerna, körde hela tiden. Gick in i kompressorrummet och upptäckte en ventil som hade hängt sig som bara blåste luften full fart rätt genom ett oljeavskiljningssystem då. Och kompressorer står ju ofta i rum där ingen går i onödan för det är väsnas och är jobbigt, så att en gång i kvartalet kan man gå där och byta filter eller så. Så det hade ju inte upptäckts om man inte hade mätt. Och det är också en grej som gör det väldigt tydligt att det här med energimätning och energieffektivisering, det är ingen engångsinsats. Att man, nu har vi ju liksom energieffektiviserat så vi är färdiga. Nej, man måste mäta åtminstone regelbundet eller helst kontinuerligt så man ser när det händer någonting avvikande. Tryckluft är ju en av de sämsta energibärarna också. Det är ganska mycket av energin som går till spill och det är bara 15% av elenergin som blir användbar komprimerad energi. Och sen så har du läckor. Oftast upp till hälften kan försvinna läckor, så det är bara 7-8% som används i verkligheten i slutändan. På det här företaget så var det som sagt en av två kompressorer som enbart stod för att kompensera för läckaget. 50% av all energi motsvarade 140 000 kWh bara i läckage. Hur gör man för att hitta de här läckorna då? Ja, en smart grej är att gå dit på kvällen i helgen när alla andra maskiner är avstängda och lyssnar. Man hör läckorna. Man kan också göra som man gjorde förr när man lagade cykelläck för 100 år sedan. Såpvatten, för att se när det bubblar så ser man läckorna. Jättebra, spraya det på kranar och lite kopplingar och se för att hitta var man har de här läckorna. Sektionering är en bra grej. På ett företag så var det en maskin som körde på natten som behövde tryckluft. De andra maskinerna behövde det inte. Då var det mycket smart att sektionera av den delen och sätta en liten kompressor där så att hela övriga systemet inte behövde stå och pysa i onödan. Mycket värme bildas ändå från kompressorer, så ta vara på den också. Blås in överskottsvärmen i till exempel en lagerutrymme eller liknande. Det är smarta dellösningar. Belysning är också ett sånt område som är ganska viktigt att titta på. Förr i tiden så sa vi det här med lysrör att det var ju lågenergilampor. Och det, så är, det, den får vi revidera den uppfattningen, för att LED-belysningarna är ju så mycket mer energieffektiva idag än de här gamla lågenergilamporna och lysrören. 60% kan man spara bara på att byta LED till LED-belysningar. Och du kan spara ännu mer om du precis som är, om du sätter på rörelsesensorer som gör att det bara lyser när det verkligen är någon där. Sen kunde jag också som med kompressorerna dela in det i sektioner. Det är onödigt att ha en stor lagerlokal som är upplyst bara fast det sitter några vid en monteringsbänk i ena ändan. Det är ganska onödigt. Så sektionera även belysningen. En följd till som man får med LED-belysning är att du har 3 gånger så lång livslängd. Du behöver inte klättra och byta lampor speciellt eller ljuskällorna lika ofta som tidigare. Till sist ska jag nämna lite grann om maskinutnyttjandegraden. Jag vill bara slå ett slag för det också, för att många tror att man har så mycket högre nyttjandegrad än vad man i verkligheten har. Många säger när man frågar, ja men 75% av tiden använder vi maskinen i alla fall. Då producerar de, ja hur vet du det? Säger jag, ja mäter ni? Nej, men vi ser ju de går hela tiden. Ja, och då är det så att man missar ju alla de här småstoppen hela tiden. För de flesta som börjar mäta digitalt, inte bara skriver ner när man startar och slutar produktionen, utan verkligen mäter digitalt och fångar alla stoppen. Landar på 50% eller ibland till och med lägre i nyttjandegrad. Men med verktyget att kunna mäta här och kunna se, göra åtgärder och verifiera att det hade effekt. Det är lätt att komma upp till 75% och väl det när man väl börjar jobba med detta. Vi har jobbat med de här sakerna i det här projektet, inkomstkör.0, och vi fortsätter att jobba med det i ett nytt projekt. Men du kan få ta del av de erfarenheterna jag har ifrån de aktiviteterna vi har haft på vår hemsida som finns på den övre QR-koden. Och där är det energieffektivisering som tema. Och på den nedre koden så finns det också 7 energieffektiviseringstips som man kan göra själv med ganska enkla medel. Prata gärna med oss och Energikontor Norra Småland som vi samverkar med i det här projektet. Det nya projektet som hjälper er att ta reda på era energitjuvar. Efter nyår så kommer vi kunna presentera erbjudandena lite mer i detalj. Och sen så här efter föredraget om någon minut så påbörjas Sustainability Walk.
där vi tar en liten promenad bland fyra företag som har gjort framgångsrik energieffektivisering och andra hållbarhetsinsatser som vi gärna slår ett extra slag för. Där nere finns så Maria med en skylt som visar var ni kan hämta headset så att ni kan höra tydligt när vi går runt i den här promenaden. Och med det så tackar jag för mig. Då tackar vi Stefan Frylebläck från Almi med en applåd. Tackar.